Samfellagsnyttan av privata tunnelsatlan är minne, tog privata fälla i kräver månader större intöker än det allmänna kan göra. Det som kom fram mot det privata är att avkast kräver på 20%. Så det vill säga 20% av 1,1 miljard till 120 miljoner. Så 120 miljoner bär till räntorna. Så kommer en 12-15 miljoner till omsidning av tunnelna. Så det här vi må uppkräva för att brukaren till att betala. Men ut i allmänna, här har det allmänna i sommarlatt 1 miljard för 1,44% rätt. Det vill säga 2% rätt. 2% av 1,1 miljard till 22 miljoner. 22 miljoner så är cirka 15-15 miljoner i omsättning. Det här du ska samarbeta vid till privata verksamheter. Då är det essunt att det allmänna nöjdes bara att täcka en ring och i bunch all det mån till det privata.